Titta vilka knasiga gångar. Varför skulle någon ställa till det så här med en gruva? Det är inte logiskt. Nu kommer det ljudet igen. Hå? Undrar var det kommer ifrån. Okej, era outhärdliga dumskallar. Dags att sluta hänga efter mig en gång för tidigt. Vad håller du? Din värdelösa lurk. Titta vad du slänger de där bumlingarna. Jag tyckte väl att det luktade insektsandedräkt. Jag kan ta två flugor i en smäll. Vad väntar du på? Fånga dem innan de förvandlar sig igen. Ben! Jag sa åt dig att ta dem. Varför väntar du? Fort! Medan de är distraherade! Jag stängde av dig från mitt hjältande! Jag har precis förhindrat att du blev mosad av en jätteskalbagge. Du kunde visa lite tacksamhet. Stig ombord! Spåren leder rakt till vårt största rum. Vi måste stoppa dem innan de lägger sina smutsiga hjältevantar på våra säkringar. Säkerhetsskull. Snabbare! Du kommer aldrig ikapp med de där knotiga små benen. Tydligen så måste jag göra allting själv. Vem kunde ana att du var lika dålig på att springa som på att skriva trovärdiga dialoger? Vad sa du till mig nu? Du är så påfrestande! En herrelös gruvvagn är ingen bra plats att reda på. Vi måste fokusera om vi ska klara det här. Snabba upp den här saken! Kom, kommer undan! Du slösar bort tiden! Vi måste luta vagnen häråt för att svänga! Nej, däråt! Farfar säger häråt! Huvudna åt höger. Håll fötterna på din sida. Ut åt vänster. Det är du som sparkar. Sluta, Ben. Jag vet inte vart de här spåren leder. Men bara de försöker hålla oss borta från fisning där de slutar. Ni kan börja samarbeta när ni vill nu, hörni. Det har farfar inget emot. Den här fighten kräver extra armar. Ben, nej. Det finns inte plats här inne för någon som är stor. När han är så stor så kan du kanske träffa honom. Och vad då? Så du låtsas att jag inte finns plötsligt. Du behöver inte kasta grejer! Jag sa ju att du inte skulle bli stor! Avsäkt! Två för en! Åh, men de är trasiga! Jag får väl lämna tillbaks dem! Den här gången höll det oss till min plan! Det där var för enkelt! Lägg ner självgodheten! Titta, spåret till höger verkar tomt. Vi måste luta till höger! Vänster tycker jag! Vem? Oj, hit fel! Stolpskott! Det är för smart! Ser ni? Behöver ingen hjälp! Okej, jag kanske skulle tänka över den där lagkompisgrejen. Kanske... Bra, för så här... Om man vill få något gjort så måste man göra det själv. Och det jag vill göra nu är att skicka er snorungar till månen! Du kan avfyra en raketsmäll som den du är. Använd det! Bra förslag! De kommer undan! Vad menar du med att jag sprängde våra spår också? Titta, det är ljus där framme! Wow! Det måste vara här som de vill hindra oss från att se. Var en håller upp så är det väldigt stort. Min gissning är att all den här dynamiten förmodligen är kopplad till Maurice detonator. Vi kan ta hand om det när vi har kommit på vad vi ska göra åt det här! En centimeter till godo! Bra jobbat, kusin! Klicka på play-knappen för att spela roliga Cartoon Network-spel på vår hemsida.